Där inne sitter min pappa som alltid jobbar och aldrig är med mig. Så idag ska jag göra ett prank på honom. Och därför har jag tagit in den här. Nu kör vi! Det här var ju jätteroligt. Men om du behöver hjälp med aktiviteter och stöd eller andra viktiga grejer, titta här. Kom igen nu.